final, nämligen den mellan jugoslaven Lupulescu och VM-finalisten, tre VM i rad, Jan-Ove Waldner. Vi har Lind i semifinal, men vi har Persson utslagen. Och nu är frågan om Lupulescu kan stoppa Waldner från en semifinalplats. Waldner leder med 2-0 i set som ni såg. 21-12, 21-13, det har varit mycket, mycket klara siffror så här långt. Och Gio har dominerat matchen, eftertrycket. Nu gäller det att Gio inte blir passiv och somnar till. Det finns en sån tendens. Allt mindre förekommande på senare år, tack och lov. Men ändå, risken finns där. Gio var ju väldigt illa ute. Det märkte ni som såg eftermiddagssändningen. Han var väldigt illa ute mot amerikanen Jim Butler i tredje omgången. Där Butler hade 2-0 i set och var bara 2 poäng från att slå ut VM-finalisten. Sedan var också Gio ganska illa ute i åttondelsfinal. Där han mötte Carl Preen, engelsmannen. Saarbrücken i Tyskland dessutom. Och Preen hade 2-1 i set. Vilken blixtrande duell. Utsökt. Men även den matchen vände Gio och vann med 3-2 i set. Så han har haft det där obligatoriska nödläget som man ofta får. Och som killar som vinner stora mästerskap ofta har. Det finns alltid en match någonstans där de har varit på väg ut ur turneringen. Det är ju märkligt. Ofta är det så faktiskt. Och här visar han ju stort självförtroende i. Och normalt sett så är det ganska jämnt mellan Lupulescu, Waldner. 12 och 13 är stora siffror när de här möts. Kalinits, den långa jugoslaven, försvann i en rysare mot Erik Lind. Och kroaten Zoran Primorac blev utslagen tidigare idag. Mycket sensationellt utav 18-årige Fredrik Lundqvist Söderhamn. Lundqvist som sedan åkte ut i nästa omgång, åttondelen mot Jörgen Persson. Men Waldner behåller sitt grepp och så här långt ser det ju väldigt bra ut. Vi har så Lind mot Säv på den övre halvan i morgondagens semifinal. Waldner kan bli den ene på den undre halvan. Där också Appelgren. Jag spelar kvartsfinal mot Krianga, Grekland. En serve kvar för Luppe här. Tycker Jugoslaven är lite resignerad. Gio har spelat väldigt bra i returspelet här. Lurat Lupulescu. Och kunnat undvika långa bolldueller som är Lupulescos specialitet. Oj, vilken fin serve. Och han skojar med Lupulescu. Ja, det här kommer Waldner att springa hem. Det här sättet, den här matchen. Så har en fin lurig serve igen. Bra stopphåll. Mycket bra stopphåll utav Lupulescu. Det här spelet, som var en lång boll där, det passar Lupulescu. När det blir topspin, topspin, dueller. Kommer en sån där back som Waldner har experimenterat fram. Där han trycker till, precis den. Talar jag om. Och sätter skruv. Och massa smuts i bollen. För att använda pingisspråket. Mycket känsla i det. I den handleden. Ni som minns VM-finalen i våras i Chiba. Lagfinalen, vem minns inte den. Kommer ihåg att Lupulescu här spelade den sista matchen. Den mot Jörgen. Det är ju 3-2 till Sverige då i en oväntat tuff VM-final. Det var väl Jugoslaviens största framgång på många, många år. Innan splittringen kom tyvärr. Som en direkt konsekvens av inbördeskriget.
Bland annat har ju dubbelparet Lupulescu Primorat splittrat. Jaha, Erik Lind i semifinal. Jan-Ove Waldner på väg. De här sista bollarna känns mer eller mindre bara som en transportsträcka. Ja, jag tror att Tio får se upp här. Smyg, kämpar lite grann. Lupulescu. Ser resonerad ut, men han fick en billig poäng där, Gio. Viktig boll. Fyra matchbollar. Saken är klar. Jan-Ove Waldner är i semifinal. Och det här var den matchen som var den enklaste siffermässigt sett. Överraskande. 21-12, 21-13 och 21-16 till Waldner. Som alltså tvingades till femsetsmatcher i båda omgångarna dessförinnan. Ja, nu blir han inte lätt att stoppa. Nej, men jag tror inte Erik Lind heller blir så lätt att stoppa den uppvisning han bjöd på. Och kanske inte heller Waldners semifinalmotståndare, vem det nu blir. Appelgren eller Krianga från Grekland. Jan-Ove Waldner. Semifinal klar.